just det här programmet är så uppenbart vinklat på ett så tydligt sätt. Och jag säger gång på gång i samtalet, nästan vädjar till honom att lyssna på mitt perspektiv. Liksom. När det gäller det är styrelsen bara som bestämmer i moské. Och det är ingen av styrelsen var med i det här mötet. 2 dagar innan valet sände Uppdrag granskning valskandal i Botkyrka. Där de hävdar att moskén tillsammans med miljöpartisten Ali Khalil lovat Moderaterna 1000-tals röster i kommunvalet i utbyte mot en tomt för en ny moské. Nyheten fick stor spridning och ledde till många rubriker. Miljöpartiet startade ett uteslutningsärende mot Ali Khalil och på ledarplatser och i debattartiklar pratar man om klanröstning. Vi i Botkyrkas röstredaktionen ville kolla upp den här historien och se om det fanns fler perspektiv.